Hej på er, Hampus Hedström heter jag. Min dator funkar inte, vet du hur man gör så? Ja, ja, självklart, det är inte så svårt, man bara liksom... Nej, men vad gör du? Om du har någon form av gubbe i ditt liv, och med gubbe menar jag inte att det måste vara en pappa eller en morfar. Det behöver bara vara en gubbe, och med gubbe menar jag en gammal, underlig, buttrande, bullrig, envis människa. Det är en gubbe. Och alla gubbar har några saker gemensamt, och vi har pratat om det här på kanalen förut. De gör ju dels ifrån sig gubbljuden. De är helt värdelösa på vad som är lämpligt att ha i födelsedagspresent till någon. Jag må leva, jag må leva, jag... Grattis. Tack, du hade inte behövt liksom... Vad är det för någonting? Ja, det är ju såklart en tumstock och ett moppband. Ja. Tack, vad snällt av dig. Och så har de ingen form av känsla när de ska skämta och inte skämta. Vad stilig du är idag. Tack, tack, jag är... April på dig! Och det finns massor med andra skitgubbar håller på med. Men jag har upptäckt en ny egenskap. Att alla gubbar tror att de kan allting och att de kan lösa allt när de egentligen inte kan ett piss. Om du kommer med ett problem till dem, det kan vara allt från att det är stopp i vasken till att din katt är trasig. De kommer alltid ha samma svar. Det är en buttrande, mullrig röst som låter typ som Bamses berättarröst. Och så svarar de: ja, det är inte så svårt det. Nej, du tar bara en trekvartstumsnyckel och skruvar lite här och skruvar lite där och... Men egentligen så har de ingen aning om vad liksom lösningen är. Så de kommer liksom skruva och muttra med det, antingen tills de har löst problemet eller att det exploderar. Pappa! Va? Brorsan är sjuk igen! Men det ska inte vara så svårt, kom! Kom här ska du se, så hjälper jag dig! Kom här ska du se! Yeah! Han är bara förkyld, pappa! Nej, men det ska nog gå och lösa med lite ägg! Vet du ens vad du håller på med, vad gör du? Ja... Håll i det här! Tack. Han är bara förkyld! Ja, jag vet att han bara är förkyld, men man ska bara liksom... Jag sitter där, ta det lugnt! Men det är ingen fara, vänta här. Okej, det är ingen fara, det är fullt okej. Det är som att alla gubbar i världen tror att de är Ernst och kan lösa allt. Ni är inte Ernst. Ingen är Ernst. Men här är mitt problem, jag har börjat gjort samma sak. Ja, förlåt, men jag har börjat gjort precis samma sak. Jag vet inte varför, förlåt, jag ber om ursäkt. Men varje gång någon ställer en fråga så svarar jag liksom: ja, men det kan jag nog. Nej, det kan jag inte. Det kan jag inte! Men jag pratar med en bestämd ton, gör lite pauser, gestikulerar tydligt med händerna, så ser det ut som att jag vet vad jag pratar om. Men det gör jag inte! Och detta gäller mig och alla gubbar som är över 40 någonsin. Så varje gång jag får frågan om jag kan göra en viss sak, då slänger jag mig termer som jag inte har aning om vad de betyder. Men jag säger dem och de låter lite coolt, men jag har egentligen inte en aning om vad jag pratar om. Jag kan inte hjälpa det, det är som att någon liten nerv går igång, att jag måste ju liksom... Hampus! Ja? Vi har träd som skulle behöva fällas, kan du någonting om sånt? Om träd? Nej, inte direkt. Det är lugnt, jag gör det själv, jag googlar bara. Nej, alltså jag är inte ett geni direkt, men det gäller ju att du höll dig till reglan. Vad är det för regler? Ja, men att du höll dig liksom så den trippelaxade i vinkeln höll sig till ett gyllende snitt, så att du vet så att du inte skadar dig liksom när du hugger persbrand. Så att du vet att allting går rätt till, men om du vill kan jag ju hjälpa dig. Men vad, du verkar kunna det här, kan inte du göra det? Ja, men om du insisterar så kan jag ju hjälpa dig då. Men jag kan också se hur det här kommer bli min död, eller någon annans i alla fall. För inte så länge sedan så fick jag förfrågan om att ha mitt eget matlagningsprogram. Och jag satt seriöst och övervägde att svara ja. Ja! Det är det dummaste jag har hört. Jag kan inte laga mat. Jag satt seriöst och försökte tvinga mig själv att tro att jag kan laga mat. Jag kan inte laga mat. Tänk hur mitt matlagningsprogram skulle se ut. Jag skulle ju dels elda upp mig själv, och så skulle jag ju döda alla som tittade på programmet av alla sjuka recept jag skulle låtsas komma på. Okej, ljus tack. Alla redo? Första tagning, intro, klappa och rulla. Hej och välkomna till Hampus lagar mat, mitt egna kockprogram. Idag så ska vi laga pollo della kyckling, även kallat pollo från Ryssland. Det är inte från Ryssland då. Det var efter inbördeskriget i Slovenien. Okej, spisen på högsta volym såklart, för det är bra. På med din stekpanna, och så tar du då ditt smör, ganska mycket av det, och så klickar du i det i pannan. Sådär. Då vi ska laga kyckling, eller pojo, som de säger i Ryssland. Pippa! Och då kanske du undrar, ska den här vara rå?
Och det undrar många människor, men tydligen så ska den vara det, ja. För att kyckling äter man rå precis som sushi. Det är inte många som vet, för att kyckling kommer från Ryssland. Nej, men du kan inte käka rå kyckling för fan. Fokus nu. Men fan, vad är det här? Vi måste fortsätta nu. Ja, men jag ska! Och för att den inte då ska bli farlig att äta, så ska man ha salt, massor av salt. För när man har salt på saker och ting så lagras det, så det är viktigt att man smörjer in den här. Du kommer dö av den salten. Är det du eller jag som lagar? Jag har koll, okej? Okay? Okej? Okay? Och då när den har kommit så här långt så är den typ klar. Då ska den bara, helvete! Stäng av spisen. I såna här stunder så är det viktigt att inte drabbas av panik. Många tror att man ska använda statliga grejer som brandsläckare och sånt. Fel. Back to nature, okej? Okay? Det är vatten man ska. Man ska ha mycket, mycket vatten på saken. Tack så mycket för att ni tittade. Är du nya på kanalen så tryck på prenumerera-knappen. Kommentera där nere vad du tyckte om videon. Och så... jag gör det här bättre, okej? Okay? Vi syns nästa fredag. Ha det bra. Hej då!